Mange. Vi käkar skicka, Mange. Stjärna blicka, Mange. Nu. Vi öppnar klappar, Mange. Tompen tappar, Mange. Nu. God jul, hörni! Ja, och välkomna till årets julavslutning här på Rubex. Jag heter Johan. Och jag heter Alice. Och vi ska vara era konferenserare idag. Ja, men vi tänkte dra ner tempot lite, eller? Ja. Jag känner jul och smange, jag tror inte... Ja, alltså jul och smange är lite för fartfyllt. Ja, nej. Men vad säger du om typ halleluja, kanske? Men kan jag... Ja, I heard there was a secret code. Johan, that... Johan, inte du. Jag tänkte Faith, kanske. Aha. Ja. Okej, här kommer vår första artist. Faith med Hallelujah. Secret.
Hej Rubek. Jag vill bara säga att den här låten är dedikerad till en tjej som sitter i sektion 3. Nej, jag skojar bara. Vi vet med Peters pojkar plus Pontus! Shameful equation. I flip you station to station. Hey, don't go and turn the other way. Don't say there's nothing more to say. Come on, hear me out. Hush now, settle down. But enough, don't make a sound. Shame, shame, go away. Come again some other day. I'm
det där var alltså PPPP. Peters pojkar plus Pontus med Foo Fighters. Yes. Nästa person, ja. Han favoritfärg blå. Han går teknikprogrammet här på Rubeck. Och han är faktiskt helt självlärd. Och snälla brudar, smält inte. Här har vi Theo Harris med Angel Sunshine. Make some noise! Hallå. Oj. Ja, men nu nästa artist, eller artister, vi tar fram de lite mer erfarna. Nämligen lärarbandet. Make some noise! God morgon, Rubeck. Ja, det var ju schysst att lägga oss i programmet efter den här fantastiska, eller de här fantastiska eleverna som har framträtt hittills. Men vi får göra det bästa av situationen. Eller hur? Ylva på synt! Och Ola på trummor! Jenny på bas! Johan på elgitarr! Och Jocke på akustisk gitarr! Och jag heter Nina och jag tänkte sjunga lite. Och vi vill tillägna den här låten till världens alla barn. Och alla ofödda barn. Och framförallt alla vuxna som faktiskt fortfarande är barn längst där inne. Någonstans.
Och från oss alla lärare till er alla elever, en riktigt, riktigt god jul. Ja, det där var alltså lärarbandet. Jag tycker vi ger dem ytterligare en stor varm applåd. Ja, nu tänkte vi ta upp lite personer från musikklasserna och estetiska programmet. Och här har vi faktiskt tre modiga tjejer som ska sjunga solo. Det är Emmy, Johanna och Matilda. Så hör vi av The Music Classes. Yeah.
Ja, nu börjar denna lilla julshow lida mot sitt slut och jag och Alice vill bara önska er en riktigt god jul. Och ett gott nytt år. Och man kommer också kunna se julshowen senare idag på Rudbecks hemsida. Vi har två personer kvar som ska på scen. Ja. Den ena personen är Johan. Han blir veckans hund vecka 50. Han skickar ut en till bråkarna på kvällsshowen. Han är även kallad The Boss. Make some noise för Anders Boman! Talk to corporate, approve memos, lead a workshop, remember birthdays, direct workflow, my own bathroom, micromanage, promote synergy. Tack, tack. Ni är alltid vänliga. Jag förstår att ni vill vara vänliga mot mig. Tack, tack. Och jag tänkte i min tur vara seriös och säga några allvarliga saker. Och det handlar om en händelse som jag vill berätta om som hände min kompis, min bästa kompis på gymnasiet ungefär 7-8 år efter att vi tog studenten. Och då var det så här att han var på en restaurang med sin mamma och med sin syster och de satt där och åt och så efter ett tag så såg han att några bord bort så satt det ett par, en kille och en tjej som stirrade på honom rätt mycket. Och han noterade det och tänkte inte så mycket mer på det förrän hans syster lutade sig över till honom och sa att du, hon stirrar mycket på dig, den här tjejen borta. Och då kände han igen henne.
Hon gick på hans gymnasieskola och min. Och han kände inte henne. Men den association han fick, det var att ja, hon var lite annorlunda. Och så åt de klart och så betalar de. Och så när man skulle gå ut, då var man tvungen att gå förbi det här bordet. Då. Och då tittade hon upp på honom och sa så här. Hon sa så här, är det du som heter, som man heter dem? Ja, just det. Hej, hej, jag känner igen dig också, sa han. Och då öppnade hennes kille munnen då. Så han sa, är det du som har mobbat henne i hela gymnasiet? Och han visste inte vad han skulle ta vägen. Och när han trodde att det inte kunde bli så särskilt mycket mer mardrömslik situation än så, då bröt hon ihop då, den här tjejen, började gråta. Hon hade ju förmodligen suttit och laddat då inför den här konfrontationen under hela den här middagen. Och han sa ju bara till sin mamma och syster att ja, ni får gå ut. Och så satt han sig med det här paret och så väntade han tills hon hade gråtit klart. Och sen sa han att du, jag är jätteledsen för det här och vad jag har gjort mot dig då. Men jag vet inte vad jag har gjort. Nu måste du berätta för mig vad jag har gjort för något. Och då när hon hade gråtit klart så sa hon några grejer som kanske inte var för sig var särskilt hårresande elakt direkt. Men han förstod. Och han slog inte ifrån sig. Han fattade att han hade varit elakt mot den här tjejen. Med hans små kvickheter, han skulle vara rolig. Eller när han skulle kanske spela lite Allan och lite översitta personer. Så hade inte han förståelsen vad det gjorde med andra människor runt omkring honom. Och förstod han det, ja, då kanske han inte brydde sig för han hade huvudet på annat håll. Nämligen kanske stärka sin egen status eller något liknande. Men han fattade då, jag har inte varit schysst mot den här tjejen. Och priset för hans oförstånd, det fick ju hon betala. Så det var hon som grät då, förmodar jag, innan hon gick och la sig på kvällarna. Och det var hon som ljög för sina föräldrar och sa att hon tyckte det var kul att gå till skolan. Och det var hon som fick en klump i magen när hon såg honom och andra. Och det var den berättelsen som jag ville dela med er. Och nu är det snart jul. Och då är det så att för oss alla, men inte minst för de som är praktiserande kristna, de har alla anledning att reflektera över sin egen tro och man lever som man lär och sådär. Och då är det i kristendomen, precis som i alla andra världsreligioner, en sak som går igen. Och det är det man brukar kalla för en gyllene regeln. Alltså hur man behandlar andra. Man ska göra det så som man själv vill bli behandlad. Och jag föreslår att även vi andra då, som kanske inte är lever i någon tro, också tar den här julen på oss och funderar. Är vi schyssta mot varandra? Är det någon som får en klump i magen när de ser mig? Har jag kontroll på vad jag säger och vad det får för konsekvenser? Jag tror inte den här tjejen som jag berättade om, att hennes liv ligger i spillror och för det här, det tror jag absolut inte. Men jag är övertygad om att när hon ser hans namn flimra förbi på Facebook kanske, eller ser honom, då får hon nog tillbaka den där klumpen i magen. Och det är inte kul för honom, men det är verkligen inte kul för henne. Nu ska kören sjunga en sista sång och jag önskar er en god jul.